till VM i Rom 87. Det här är Minev, bulgaren, som är en av dem som kastat över 80 tidigare i år. Och nu når finns upp i fältet. Ja, Damilano, den gamle olympiske mästaren. Han vann redan 1980, dock icke 50 kilometer utan 20 kilometer. Getschek i andra försöket nu. Ligger på tredje plats. Där är inte så långt så. Athenas väggar sitter kvar uppe i nätet. Man duntar helt enkelt i den. Med Detloff från Västtyskland som kastar. 69.08 som bäst tidigare. Nu når han i alla fall över 70. Men det där kommer inte att räcka för vidare avancemang för Västtysken. Han är här med utslaget. För åttonde plats, finländaren 74.32 som jag sa, för att gå på åttonde plats. Har kastat 77.16 i år, så det är ingen omöjlighet. Räcker detta? Nej, det tror jag inte det gör. Det där är 73 någonting. Och då har också Juha Tiainen kastat färdigt i denna släggfinal. Läggan touchade i en av stolparna som håller upp släggburen och dimper ner på strax efter 70, och då betyder det att Linner också försvinner från släggtävlingen. Och de åtta som går vidare är Asapkovic, Nikolin, Grouletti har 75.82 i första, 71.40 i andra. Har egentligen kapacitet för så mycket mer. Nu någonting på 43. Han har ett årsbästa på 46.92. Många av finalisterna är har nått en bra bit över 30 år. Det ska vi återkomma till. 27 år. Kraftfas, och skriker han till och så blir det långt. Jaha! Det var en fullträff. Det var en fullträff. Det där kan vara segerkastet. Det är nästan 84 meter väl. Det är nog över 84. Han har nog aldrig kastat så här långt förut att Tapkovic. Vi får se då. 84.12 är hans bästa. 84.14.
Nytt personligt rekord för Igor Astaplovic. Minnes kastar 77. Är inte Europamästerskapsrekord. Det har Sedish sen 86 på 86 och 74. Det är resultat som också är världsrekord i slägga. Skriker så det hörs över hela stadion. Getcheck. Det är ett bra kast. Han ökar med ungefär en meter och närmar sig 80 meters linjen. Glimt. Synd att det inte var tät. De här fyra sista namnen är alltså de som är till det nu? Nej, får han inte. Med de här 84 och 14 som han leder överlägset på. Han leder med 4 meter och 12 centimeter före Nikolin. Det ser långt ut igen. Det är det ju. Det är inte så långt som hans 84-14. Minef. Det är han som brukar kasta omkring 47. Han har ett stor favorit. Rickar 45 meters linjen men trampar över. Så tar han det förbi Rodau. Det är rekord. Ja, gör det. 77. Kan det vara så att han tar sig förbi 77.00 och går upp och lägger sig på fjärde? Kanske det kan vara. Ja, det är ett bra kast igen, men nu trampar han över. Han måste öka 6 cm för att gå förbi Rodau. Ja, det här är ju ganska bra kast. Är det godkänt då? Ja, det är det. Och det finns på gränsen innanför kastsektorn.
Är han kvar i ringen? Ja, det verkar han göra, men det är för kort. Men han går ut på baksidan och vill ha det mätt i alla fall. Kan väl vara 48. Lite drygt. Möjligt. Heinz Weiss, sista chans nu att göra någonting åt tättstriden. Räcker detta kast? Nej, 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 nej. Under till sjätte plats. Måste upp på över 76,30. Det fixar inte det. Det är godkänt, men det är inte längre än 75 och ja, 20, 30, 40 någonting. Avgjord. Och framförallt väntar vi naturligtvis på 400 meter finalen med Monica Westén. Ja, lite kassen om inte han tar tillbaka fjärdeplatsen där. Måste alltså göra 77,12. Jag tror det där är längre. Vad får vi? 77 och 90. Visst, Rodau Astapkovic då, som leder och som troligen kommer att vinna. Bra kast av honom igen, över 80 meter. Det är ingen tvekan om att han är denna finalställd.